10 000 meter ska det bli, det ser ni där. Med ett svensk representant i form av Mats Eriksson som ju gjorde ett sånt bejublat 10 000 meters lopp i Stuttgart EM i fjol. Känna de här pojkarna under en knapp halvtimme framöver här nu. Milonisch, österrikaren, har 107. Kashanov, Bulgarien, 157. Nummer 207 är Paunonen, Ari Paunonen, finländaren. 257 är Jean-Louis Préanon från Frankrike, för Ungern Josef Kovacs, för Schweiz den mycket duktige Marcus Rüffel. Nu är nog juggen avhängd här, medan ungraren Kovacs försöker och försöker haka på sjunde plats. Jag undrar jag om inte han tvingas släppa jag om en liten stund. Rüffel i täten nu igen. Tycker kanske att det går lite långsamt. Fransosen tvåa, österrikaren trea. Fjärde kilometern gick på 2.52. Ganska bra fart, och när vi säger ganska bra fart så kan det betyda att vi kan få en sluttid om de fortsätter springa ungefär så här på någonstans runt 28.15 kanske. Mm. Ska vi se vad Mats Eriksson orkar mäkta med idag. Han har ju inte visat sån där jätteform på försäsongen. Nej, han, precis som i fjol har han haft det lite trögt i säsongsöppningen. 10 000 meters fältet. Ja, det är samma sak som tidigare. Nu är det Milonisch som är uppe och drar. Och den här fransosen är ganska lustig, för han ligger hela tiden i andra spår. Han får ju springa något lite längre i alla fall. Paunonen var inte riktigt med på det där rycket. Frågan är om inte Mats skulle ha en bättre position ett snäpp längre fram i fältet nästa gång det händer någonting. Det är nog sant som du säger. Han skulle kanske ta sig förbi Paunonen där. Därför att sticker de där två där framme igen, då får ju Mats en extra lucka att ta. Ska vi se om de försöker strax. Fransmannen verkar ju också pigg. Ja. Femman. Samlade. Var och en med sin egen taktik kanske för spurten. Det är det starkaste där. Vi vet att Mats Eriksson har en bra spurt. Rüffel kan också sticka ifrån och fransmannen verkar oförskämt pigg när han springer bredvid Rüffel i täten. Och Milonisch, har han fått krafter tillbaka mot tro. Och var har vi Paunonen? Någonstans. Rüffel är en väldigt bra spurtare. Ja. Nu ser Mats Eriksson till att skaffa sig position. Han förstår att någonting snart, när tre varv lite knappt återstår, att någonting kommer att hända. Att fransmannen, alternativt schweizaren, kommer att sticka, och då vill Mats vara med när tåget går, och det gör han ju rätt i. Han har ju sprungit några 10 000 meters lopp i det här laget och har lärt sig det hela från grunden. Han har ett härligt sinne för taktik, Mats. Han har legat nu och sparat kraft hela tiden, och just nu innan det är för sent så går han upp och skaffar sig den rätta positionen. En kilometer på 2.55, den näst sista. Och nu börjar Paunonen se lite tagen ut, för att inte tala om Milonisch som är femma. Det är nästan så att det blir en lucka till de där två där bak. Och Mats har ett fint utgångsläge, snart bara två varv kvar att löpa. Fransmannen på innen, det verkar som han har någonting på gång nu. Priano och Rüffel har definitivt också någonting på gång. Vill inte riktigt släppa Mats fram där. Ligger och småknuffas lite grann de där två. Och nu är finländaren avhängd, tror jag. Milonisch däremot har fått förnyade krafter. Tar upp kampen med de tre där framme. Och tätar till luckan i detta nu, trodde jag. Men inte riktigt ändå. Nu är farten högre.
fransmannen, schweizaren, svensken, österrikaren. Men väl knappast finländaren som har en lucka på 8-10 meter till de fyra. Ett och ett halvt varv. Och nu bara 500 meter kvar. För 10 000 meters löparna. Snart ringer klockan. Ryffel sida vid sida med Triano och så Mats Eriksson där bakom. Och Paunen har gärna 10 meter fram. Ja, han orkar inte. Han kommer inte att klara det här. Vad kan Milonis göra då? Har han fått förnyade krafter? När sticker Ryffel? När sticker fransmannen? Eller vem sticker av dem? Nu sticker fransmannen tror jag. Och Ryffel hakar på. Och Mats Eriksson hakar på där borta. Milonis orkar inte, har fått släppa. Mats är sämst trea i detta lopp. Och Ryffel tar in den lite klokt där. Och Mats Eriksson jagar honom förbi fransmannen. 200 meter kvar. Det står nu mellan Marcus Ryffel från Schweiz och Mats Eriksson från Sverige. För Piano är avhängt borta, 10 meter kvar. 100 meter kvar för schweizaren och för svensken. Har Mats kraft nog? Ja, har han det? Ja, kanske! Upp sida vid sida och förbi Marcus Ryffel. Underbart härligt löp av Mats Eriksson. Perfekt taktiskt löp och han vinner 10 000 meter där. Oerhört fint löp. Ett av de bästa taktiska långloppen svensk har gjort på länge tycker jag. Fantastiskt fint löp av Mats från första steget till det sista. Mats Eriksson från Stensjön i Småland har haft en dröm och idag gick den upp. Fyllelse. Ja, verkligen. Sen jag flyttade ner till Göteborg för 9 år sedan så har jag tränat många gånger här på Slottsskogsvallen. Så ville jag att vinna i 10 000 meters lopp här och få göra ett ärevarv som jag fick göra idag. Det var väldigt roligt. Vad är det varvet som var drömmen? Ja, det var det. Jag var inte alls trött när jag gjorde det varvet. Det gick nästan lika fort som sista varvet tyckte jag. Och vilket sista varv? 56 och 3? Ja, det känns skönt att man får reda på att man har sprungit så fort som jag har gjort. Och det kändes ju så bra också. Jag tyckte jag hade mer kraftigt till att ge. Dina kritiker har du gett svar nu. Du är inte på väg ner, du är på väg upp. Ja, jag tycker väl att jag står lika stabilt som jag gjorde förra året. Och det gäller bara att jobba vidare och inte tävla för mycket. Så kommer jag göra bra för mig sen. Ingen DN-gala, men VM förmodligen. Fast du inte kvalificerad än på 10 000 meter. Nej, Lars-Erik Nilsson från Kiel ligger ju före mig fortfarande. Och vi får se om det blir något annat 10 000 meters lopp här i år. Annars får väl bästa svensk förhoppningsvis åka. Nästa dröm, svensk rekord på 10 000 meter. Ja, det är ju 5 år gammalt nu så det är väl på tiden att göra det. Men det är inte så ofta man kan göra 10 000 och få ett bra fält. Ofta så springer de ju på världsrekord eller så är det dåligt väder. Va? Så att det, allt måste klaffa. När det klaffar, lycka till. Tack så mycket.